Hallå allesammans och välkomna ska ni vara tillbaka till lite mera moddat Minecraft här. Och bakom oss har vi en grön bacon. Kanske inte, det, det kan vara en sån här waypoint också. Uh, men vi kan säga att det är en bacon. här jag <laughs> uh, Det här är Hermitpack. Jajamän och ni ser mitt crib där bakom. Det är Jink server. Uh, så att hela gänget, uh, ja, och spelar på den här servern. Um, och Eh, konceptet den här gången ser ut som så att vi bor väldigt långt ifrån varandra. Nu gjorde jag ju det eh, vid förra modpacket också, crackpack. Då stack jag iväg så här tusen blocks. Eh, men nu skiljer det nog lite mer. Det kan skilja 2 tre tusen, kanske till och med mer. Eh, så att det är en bit ifrån varandra, vilket gör att man kan ha sin egna... Signera 'creeb' helt enkelt utan att det liksom smälts ihop av andra och lagga och så vidare. Eh, den här gången så tänkte jag mig att jag sätta mig uppe på ett berg. Vilket är, alltså, mm, det är inte jätteofta jag gör det. Um, och det här är ganska häftigt för att det här är ett väldigt snyggt område. Liksom fin, fin liksom skogsbiom och så uppe på ett schysst berg här. Um, så jag tänker mig att jag ska styra upp en, en bas här. Uh, så. Uh, och sen ska man då kunna liksom med elevator eller flygförmåga eller nu till en början stegar kunna ta sig ner i berget helt enkelt. Det är väl typ det. Uh, och det ser ju lite annorlunda ut med mods och så här. Eh, Där finns ett MS-system men det är inte Applied Enighetics som i förra serien då. Eh, utan det är ett annat mod som fixar det. Eh, här är ju, ja, byggblocks eh, som tidigare och här är Industrial Craft och eh, ja, massa kända mods. Men det är lite nytt och eh, en smila svårare för det är lite mindre mot så, så här Men det har till sin fördel då detta är den absolut senaste Minecraft-uppdateringen som finns just nu när vi spelar in detta. Det är 1.10 helt enkelt. Vilket är sjukt grymt att det senaste. Så nu kan man liksom Enchanta med lapis och man kan, ja, yxor är starkare än svärd. Men jag brukar använda liksom svärd för att, även, Alltså i Late Game gör man det ändå för man kan lägga på Enchantment som är bättre mot monster och så. Men annars är yxor väldigt starkt till en början. Jag tänker så här: vi ska se. Jag har lite sten här. Och här håller jag på att smälta mat. För jag, jag var ute och äventyra och så, så till en village. Det är jättesmart att göra det i början. Då jag fick jag ihop ihopa till, hmm, potatis. Och så fick jag massa andra schyssta prylar. Jag har fått massa grejer här. Jag vet inte riktigt, vi ser mina byxor här. Visst är de fina? de går upp mot magen så. Va? Jag är en gammal fabbro Jag ska ha, vi behöver en sån här. Jag har ingen bucket. Så vi måste få upp vatten för jag har, jag har ju en massa kött från djur men så fort det köttet är slut så har jag ingen mer mat, jag har ingen produktion på det. Och jag behöver typ hitta vatten. Om det finns. Jag satte waypointen här för den inte skulle vara i vägen vid bygget. Sånt det är väldigt irriterande. Här nere finns... Det där är ju ingen, som sagt ingen bra väg ner men jag tänker mig att om man tar sig ner i hela berget så kan man göra en, en, en ingång där nere. Så, till det. Det känns bra. Oh, nu blir det fighting. Den här yxan är faktiskt starkare. Så vi kan döda denna. Vi kommer att dö själva nu. Jag har min... Uh, oj. Span pointer uppe. Kom igen! Nej, två mot en! Hallå? Vänta, vi måste upp till, till ytan så det börjar brinna. Jag måste, jag måste äta. Okej. Okay. Har vi mat här? Där har vi maten. Så. Ska vi se, vi gör oss bakom trädet. Åh, <gåll> oh, hjälp. Kommer dö nu. Oh, det är en grotta här. Finns det något kul här? Jag måste bara kika in lite snabbt. Här är en grotta. Finns det... Mm... Okej. Okay. jag tror more finns typ inte. Så man kan typ inte döda Bat för att flyga. Men som sagt, det är lite mer utmanande pack tror jag. För det är lite så här... Ja, men det är lite mildare liksom så. Så man måste använda sig av lite svårare metoder för att kunna liksom få vissa funktioner och så vidare. Men det är ändå riktigt nice faktiskt. Och det ekar härligt här. Så, vi ska bygga oss upp tror jag, det blir bäst. Uh, så vi byter ut dem här. Och så hoppar vi upp här. så. Um, Okej, okay. vi ska ha lite vatten, det behöver vi. jag ta upp. Och skelettet och dött här. Oh, en ko, man hade kunnat göra en kofarm också. Men det blir inte snyggt. Så, det är blir bättre. Vi vill ha lite naturliga grejer. Okej, okay. hur ska vi ta oss upp på bästa sätt? Uh, hur har jag tagit med upp tidigare? Det var här någonstans tror jag. Här någonstans man klättrade. Um, vi kan hoppa lite. Parkour och så va. Det, det är någonting jag kan uh, hantera. Uh, Okej okay, nu har vi kommit en bra bit här ser det ut att vara väldigt mycket hoppblocks då va. Um, Okej okay, vi ska upp här vid. Uh, nu. Och så ska vi smälla upp en farm lite typ sidan om. Uh, vi ska se för att den är ju lite uppdelad den här ytan. Vi har ju, jag har ju planat ut här har med massa träd och dirt och så. Jag tänkte med om basen är, om jag ska bara markera ut basen så tänker jag mig att den ska vara kanske längst ut då dit. Så tänker jag om vi ska ha bra utkik så måste vi ha mycket fönsteryta. Och då kanske det kan vara en, två, tre, fyra, kanske så. Fyra blocks. Eller blir det litet? Mm. Om man vill ha liksom en bra fönsteryta. Jag får se. En, två, tre, fyra så. Och så. Det blev det blir väldigt litet, blir det faktiskt. Eh, om vi gör så här någonting. Vänta. Eh, nu blir det fel. <laughs> ja, det blir fel nu, va? Eh, ska vi kötta upp lite mer då? Eh, symmetri. Har vi något sådant där? Eh, fem då. Fem blocks. Blir det bra? Här har vi. Eh, en 2, 3, 4, 5, precis. Och här har vi också en 2, 3, 4, 5. Eller kan vi ha det här också? Så någonting. Um, fem blocks kan bli bra. Detta ändå är ändå en, en helt okej okay yta att ta uppe vid, uh, ja här uppe helt enkelt. Så här kan vi ha farmen då. Uh, då får vi sätta ut lite vatten. Här kan vatten vara till börja med. Nu måste vi fixa en sån här hoe. Um, sådan har jag ingen men har vi sticks. Jag har lite så här. den här, den här fick jag det Ender. Det är ju den som man, man får mer pearls och Skulls drops och sånt. Det är riktigt bra. Det är riktigt bra svärd. Så att jag har den här för jag ska använda det till det sen när jag behöver det. Läder från kor och så är riktigt bra om man ska fixa upp en chant Men jag har redan lite böcker från Village. 21 styckna. Och ender som som man klipper, får från, från långt avstånd. Jag vet inte riktigt vad poängen är med det men okej. Okay. <laughs> man behöver kanske inte gå fram till dem då, jag vet inte, Det är väl lite smidigare. Jag vill ha sticks. Här har vi sticks. Mm. Så. Vi kan göra en utav sten. Jag har inte så jättemycket iron just nu så att... Uh, jag vill inte minat så jättemycket. Time to farm, det stämmer. Det stämmer väldigt bra det. Är. Vi ska, vi köttar ut hela denna ytan här. Det blir så här naturanpassad så här. Uh, Ja men det kan ändå vara riktigt schysst. Nu fick vi upp någonting. Kan den vara där? Uh, en, två, tre, fyra... Jag tror det faktiskt. Uh, så so att vi har någon form av produktion på mat. För att annars blir det väldigt så so här att jag till slut inte har någon mat och så blir allting fel. Ja men nu är det ändå en liten farm där. Så. Vad är det? En Worm? Jag fick ju en mask vad gör man med dem? Åh, kan det vara ett pet? Nu satt jag utan Oj, den gjorde allt sånt. Nej, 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 nu blir det fel. Det visste inte jag att den gjorde. Kom tillbaka. Men nu gör ju den allt sånt där. är mask. Du får inte göra så. Vad gör du? Okej, okay, den förstör alltihopa här inne just nu. Tur att jag ska, jag ska byta ut detta sen ändå. Vad ska jag få golv? Hmm, låt mig tänka lite snabbt. Vill man ha eh, så här... Eh, om man vill ha eh, hemkänsla så brukar jag alltid liksom ha Eh, vad ska man säga? Jag vet inte riktigt hur högt ljud jag har. Jag brukar alltid ha... Eh, trä! Det var det ordet jag letade efter. Jag brukar ha trä. Men sen när man vill ha fabrikskänsla och lite annat så brukar jag väl ha sten och, och metaller och sådant. Eh, nu försvann masken när jag tog sönder blocket. Alltså den typ gjorde mer sådana här grejer. Eh, farmmark eller vad man ska säga. Det var jag väl inte riktigt beredd på. Men här vid, mellan de här pelarna här. Så måste jag ändå ha eh, samma som väggarna om jag ska ha glasen där ner. För det kommer man ju se igenom då. Så det måste jag ha. Eh, så om vi tar bort detta här. Jag skulle gjort den till där Det blir ju mycket snabbare. Eh, Okej, okay, vi ska se. Vi gör sådär. Jag har all sticks på mig. Jag måste ha på mig alla sticks. Det blir tio gånger lättare då. Jag vill se. Vi tar upp sticks där, så, och sen tar vi den där. Och så tjoff, har vi en I Jajamän. Och blir det redan natt nu? Eh, månen som är på väg upp. Jag vill alltid trevligt med det. Jag gjorde en sån här precis innan jag startade. För då kan vi slänga in dem, utan att behöva smälta eller grilla stenen. Så, så kan vi sätta ut blocks direkt härifrån. Eh, vad vill vi ha till grunden? Vill vi ha typ så här klinad sten? Eller vill vi ha sån så oh, så här beslutsångest. Eller vill vi ha sagg? Hur ser den ut? Sagg. Får se på sagg. Mm. Men det... Ja, jag har typ inte byggt med det innan. Det kanske inte är helt fel. Vi kör med det. Det blir lite så här nytänkande. Man ska alltid försöka variera sig. Det blir mycket roligare då. Vi ska inte fuskbygga så vi tar bort den. Uh, hur högt ska det bli? Jag vet inte. Jag byggde någonting just nu. Det vart fyra blocks. Fyra Blocks och sen fem åt sidan, det kan väl vara ganska bra eh, höjd på det här. Eh, faktiskt. Så vi kört ut med det. Så en, två, tre, fyra. Kommer det massa som vi får sova så att eh, det inte kommer Creep och spränger upp hela skiten. Det blir inte bra vet ni. Jag tror inte det. Vi ska inte försöka oss på.. Här med min Mine om ni inte visste det. Det blev en temporär Mine där då va. Det är alltid bra med, med temporära minds, säger vi. Eh, Okej, okay. om vi tar bort de här två så vet vi att det är där vi ska ha dem. Och så tar vi bort den där och sätter den. Och den ska väck med då va? En, två, tre, fyra. Och på den här sidan. Så. Här vill jag ha i form av eh, mark. Ska vi ha såna här? Vi kan, vi kan, ja, jag kan byta ut detta hur enkelt som helst sen. Uh, men vi tar lite sprus Jag har inte så mycket sprus men jag fick ju lite saplings när vi är utforskar. Jag vet inte vad de är någonstans. Uh, där, 13 stycken. Okej. Okay. Uh, vi sätter ut här. Så. Jag vill ju ha någon byggnad här uppe som man sen kan ta sig ner i berget ifrån. Det blir ändå rätt så nice. Uh, och så kan man ha farms och sånt här. Uh, det är bra. Vad jag ska ha här sen, det vet jag inte riktigt. Uh, den här, det här konceptet hade kunnat expanderas ut också. Eh, om man hade velat det faktiskt. Så det är ju en alternativ lösning då va. Eh, faktiskt så är det. Okej, okay, men annars kan jag ha någonting annat här. Typ mer farms typ. <laughs> Okej. Okay. Eh, nu så ska vi se lite vad jag ska ha för någonting. Eh, jag vet inte riktigt vad jag vill ha här. Eh, om vi ska sätta ut... Mm, vi får se. Frågan är lite um, om jag ska ha... För att om vi ska ha en väg ner. Nu vart detta faktiskt perfekt symmetriskt för att ha en, en väg ner här. Det var faktiskt väldigt bra. Men jag funderar lite på om vi ska få in uh, mer design i det. Um, och då... är hmm. ja, Det är någonting jag måste tänka på alltså. Uh, för att man hade kunnat lösa det typ så här istället. Låt mig visa. Man gör typ så här, Men då blir det mindre fönsterytor. Jag ska bara se hur detta ser ut. Eh, då får man en lite mer.. Lite mer runt, eller vad man ska säga. Det är lite mot så här Minecrafts lag. Allting ska vara fyrkantigt. Ja men det blir ju ändå rätt så fyrkantigt. Vi ska se, vi ska bara.. Jag, ska, jag vill bara.. Ma man måste testa sig fram lite. Och det är det vi gör nu. Vi ska se lite hur detta ser ut. Så. Eh, det blir typ.. Justare på något sätt faktiskt. Så att jag tror vi ska köra det. Och sen här ner så ska vi bygga ner. Och till en början så måste jag sätta stegar. Jag tror jag har stegar över. Eh, eller jag hade. Där har vi 24 stycken för jag kommer ihåg dem. Eh, då kan man bara bygga så här så länge så kommer man ner liksom. Och det är nice. Eh, och sen om man inte vill ha samma golv som tak så får man bygga, tänka ett extra block ner till. Får man göra så. Så att om man vill ha en, två, tre... Vänta, en, en, två, tre, fyra block högt. Fyra block tycker jag är ganska så bra. Sen om man vill ha en annan nivå också så blir det då fem. Sådär, för att man vill ha ett annat tak. Eh, så blir det så långt ner man åker då helt enkelt. Eh, Vad exakt de andra bor i nuläget har ingen som helst koll på. Eh, oh gud, fick. Det är Servern har inte varit igång så där jättelänge, jättelänge då ju men... ja, eh, äh, men det tag. Osmin, Tin och sånt där. Osmin det är ganska bra om vi ska få energi för jag vet att det finns det området som man kan styra upp så här. Eh, windmills och allt sånt här då. Och eftersom att jag är uppe på en hög yta så blir det perfekt att ha här uppe. Det är riktigt nice. Eh, sen hade man, man hade kunnat göra någon form av bro till någon annan yta så här. Nu är jag har ju inte så mycket berg här kring men det är nog rätt så bra för att då är jag på högsta toppen här. Så utkik över allt detta här. Det är riktigt, riktigt nice. Och så finns det en massa djur här nere som så man kan fånga då. då. Jag behöver fixa chest-yta. Jag skulle måste, måste fixa en temporär chest till för hela min inventory är full. Liksom. Då vill jag använda mig av ved som jag har mycket av. Typ de här. Så. Så gör jag så här någonting. Så har vi 48 sådana. Och sen ska vi göra så. Och sen köttar vi runt här. Och sådär någonting har vi en large chest till. Så. Okej. Okay. Då ska vi då använda oss av den här och så sätter vi på det här så länge. Uh, för jag tänker vi ska inte ha chest på den här, här uppe. Det ska vara där nere. Så det kommer dröja lite innan jag kan styra in grejerna någonstans. Uh, så därför är det bra att jag kan slänga in här. Här är sådana kastbara fireballs som jag hittat. Det är väl uh, bra till någonting antar jag. Okej, okay, så jag tänker mig att vi ska väldigt tidigt börja med att få igång moddar och så här och få upp liksom energikällor. Och kunna mecka mycket med det då. Så jag ska fixa, fixa till det cribet lite så enkelt och snabbt. Off-camera och fixa in lite mer material och så som vi kan använda oss utav. Så i nästa avsnitt så känner jag lite att vi ska redan då börja lite med att mecka med lite tekniska grejer och så här. För detta var mer ett introduktionsavsnitt då för att presentera och visa upp mitt crib som jag har startat upp här då. Um, så att jag tänker mig att uh, ni får helt enkelt se väldigt snart igen från den här servern. Uh, om ni nu ser fram emot det då va? Um, så vet ni vad? Så syns vi väldigt snart här igen. Så glöm inte att gilla videon om ni tyckte den var bra. Prenumerera om ni inte redan gör det, Så får ni ha det bättre än bäst. Hejdå!